Välkomna tillbaka till den här episoden av Skistar Channel-vloggen. Idag ska vi prata om någonting som ligger mig varmt om hjärtat och någonting som är enormt oerhört viktigt för framtiden. Nämligen hållbarhet och vår miljö. Häng med! Daniel från Colabit Oil, berätta lite grann. Vi levererar förnybara drivmedel till VM och Skistar för att just säkerställa att vi värnar om miljön och barnens möjlighet och framtid att åka skidor. Och vad är förnybar? Hit levererar vi en förnybar diesel, Neste Mai HVO, och som går i alla pistmaskiner och hela evenemanget. Och sen har vi anläggningar som vi har gjort publika så att gemene man kan tanka där också. Kan den här drivmedlet användas på alla sätt som diesel annars används? Ja, precis. Det är bara att byta. Den går att blanda med fossil diesel också. Så även sättet vi värmer upp tälten på, till exempel då under ett VM här, använder vi det till? Jajamän. Allting är fossilfritt. Vi måste tänka förnybart i allt vi gör, och i synnerhet drivmedel. Och destinationsnäringen och idrotten där vi transporterar mycket gods och människor. Allt från publiken här och alla varor. Och med det sagt så tänker jag att det är dags för mig att åka in i framtiden, byta bil. Och Daniel, du kan väl visa mig vägen då? Absolut. Tack. Tack. Ja, jag har därmed dumpat bilen och intagit sparken som färdmedel istället. För att få veta mer om hållbarhet så kommer jag nu träffa Ricka på VM-bolaget som ska berätta allt om varför det här alpina världsmästerskapet är det mest hållbara som har anordnats så far. Sustainability is one of our core focus areas here at Åre 2019. We've worked on sustainability since the very beginning. We felt that it's our responsibility really, as the largest winter sports event after the Olympic Winter Games, to work in a sustainable way and make sure that we use the event as a platform to also talk about sustainability, because we are a bunch of skiers who are all concerned about shorter winters, less snow, and about grandchildren potentially not being able to ski in the future. Well, we have five areas that we've really focused on. One is obviously transport. Transport is always a big, important contributor to carbon footprint when it comes to skiing. Most people don't have the mountain next door, so they have to travel. Our biggest area of effort has been mobility of our own organization. Yeah. How do we transport our goods? How we transport the people once they get here? We have also focused on communicating to the spectators who are coming here about the choice they make in terms of their way of travel here. So there are sustainable ways such as train. There are also buses that are running on HVO now coming here. And then we're asking them to consider them when they come here, then please don't come alone in a diesel car, at least carpool and take a couple of friends with you. Yeah. We have also worked a lot with food and beverage. We actually have a massive kitchen that we're running ourselves. It's downstairs here in the arena building. And the reason why we are actually cooking all the food for our guests, for our media, for volunteers, is because that allows us to make very sustainable choices in terms of procuring the supplies, the produce, the ingredients, and then making sure that there's as minimal food wasted as possible. I've also seen out in the village that you put out these recycle things. What's that about? Well, actually, it's been a cooperation with the commune, and a working group was set up with the destination and Skistar, and we have worked together to come up with a solution that's going to be a permanent solution, a legacy of the championships in terms of having a very structured recycling solution for the whole commune. And we're very proud to have been part of that process, and now the World Championships visitors will be the first ones to benefit from it. That's awesome. And this is not only for the competition, for this event. This will continue on. It's something to stay with Åre in the future.
Ja, alla kan vi faktiskt göra något för miljön. Nu ska vi träffa några killar som jobbar på ett annat sätt, men med hållbarhet och bygger saker. Kom! Ja, nu undrar ni vart jag är. Jag står på ett snickeri. Det är här ledarstolen, alltså the hot seat, byggs. Där den som leder för dagen får sitta. Jag är på Wood Company och hälsar på Johan. Oj, så fint! Ja, roligt va? Hej! Hej! Tjena! Får man prova? Ja, du får jättegärna sätta dig ner. Men du, det finns inte en enda skruv eller spik eller någonting i det här. Det här, nej, är äkta det är hantverk. Precis. Mm. Tänkte ni lite så kungatro? Ja, men lite grann. Vi har använt en del av vårt eget formspråk. Vi jobbar ju mycket med de här naturliga råa träkanterna. Mm. Och försöker bevara så mycket natur i vårt arbete som möjligt. Så har det liksom fått växa fram. Och vi har gjort någonting som ska vara så hållbart som bara möjligt. Så att den ska kunna få leva vidare och, och åldras och bli finare med åren. Liksom. Det känns viktigt för oss att få jobba på det sättet. Så det är jättekul att den kommer användas även efter. Kan det vara så att jag får hjälpa dig ta ena och så börjar vi förflytta? Ja, det kan vi göra. Nu kör vi bort den. Yeah. Väg lite. Ja, den är tung. Va? Den ska vara tung. Jag har jagat vidare i mitt autografblock och idag fokuserar vi på svenskt och killar. Nämligen ingen annan än Mattias Rönngren, en av de svenska fartkillarna. Näst på tur, Alexander Köll. Och sist men inte minst, han som var snabbast i gänget, Felix Monsén. Vill du vara med och tävla om de här autograferna? Titta på beskrivningen i länken nedan. Skistar.com och Skistar Channel.